never gonna throw it back to you. Ah, där satt den. Tjena man! Fan vad kul att du kom! Är det bra? Ja, kul att vara här. Ja, fan kul att vara här alltså. Ja, shit. Kul att se vad Pierre är utanför. Ja, fan kom inte chilla. Hallå allihopa, det här är Fredrik från Knäget. Fredrik, allihopa. Och in i sig själv i massor av olika torusar när chakrapunkterna möts. Så det är som en torus som har torusar som går in i sig själv i sig själv. Men fattar materialistiskt det? Så det var ju grejen att folk bara ska bry sig om prylar. Leva i Maja. Ja, fuck. Jag tror inte det är så. Jag kan inte svara så. Då sitter jag så här nära. Jag måste skrika i lite av dem. Man kan inte höra någonting. What? Awesome. Nice. Ja, det liksom kallar det som medicin. Det har visat den goda cancer. Om man gör vad det har. Vi kan till och med göra bilar. Och allt det här är bara för att pengarna kommer iväg. För det är så enkelt som att det innehåller massvis av olika. Det är inte bara att man blir på det. Det innehåller hur många aktiva ämnen som helst. Som hjälper till att bryta massor av olika symptom. Förstör det här så gör det. Det är jobbigt att läkemedel finansieras ska ha så mycket makt som de kan göra en växtolaglig. Det är helt bisarrt som du kan leva i ett sånt system. Och det är någonting så fiktivt som pengar kommer i vägen för att vi ska må bra som människor och samhälle och vara sig. Allt kan handla om det där spelet som man kommer på. Bara för att de ska tjäna skit mycket och få sina materiella i den. Ja, alltså, ja, shit. Ja, alltså, ja, det är ju spel. Jag tror inte det är så det är. See you come for more. That is alright. Something's falling man. And you gonna learn you can control the turn over.
men hur känner du Pierre då? Träffades på jobbet förut. Så ni jobbat tillsammans alltså? Ja, exakt. Vad gör ni då? Lagar mobiler typ. Ja, så det är ni som fixar dem när mobilerna blir trasiga? Ja, exakt. Precis. Okej, är det inte tekniskt alltså? Nej. Typ byta kretskort och så. Intressant. Vad var det du hette nu igen? Fredrik. Och du? Sol. Sol? Kan man heta det? Jag menar, står det i ditt pass liksom? Nej, jag äger ingen legitimation. Jag behöver inte identifiera mig för en auktoritet som bara kommer styra och bestämma om mitt liv. Aha. Tänkte inte på det. Johnny never turns down a fatty. Subjektiviteten är relativ i det att den beror på människans tidigare upplevelser och erfarenheter och vilka koncept som människan skapat kring de insikter man fått. Någon ska ha en, eller? Fredrik, tog du med dig öl? Vadå? Sa jag att det var fest? Men vad är fest för dig om du tar med dig stark öl? Hörru, vad är det för tag på den där? Från bolaget, vet. Bolaget? Du menar Systembolaget, va? Vad vet du om det? Ja, men du vet. Man har det i periferin. Vad är periferin? Jo, det är ju saker som man ser. Fast ändå inte, typ. Lite sådär utkanten. Ja, ah, som ett teleskop. Ja, precis som ett teleskop. Nice. Så jävla skönt. Du förresten, jag hörde det där fysiskt skadligt. Har du några negativa bieffekter? Ja, alltså man kan bli helvetes bakis ibland. Ja, men alltså, det är som att man blir lite sjuk dagen efter. Men det är ingen farlig. Jag funderar fan på att bli pluggad till rymdteknik. Det finns en perfekt skola för det uppe i Luleå. Ja, men du vet att det nästan bara är matte, va? Och det är skitsvårt att komma in dessutom. Ja, jag älskar rymden och stjärnor och sånt. Det kommer att bli perfekt för mig. Är du inte rädd för att bli beroende? En sån där missbrukare? Nej, jag dricker ju inte varje dag, liksom. Det blir någon gång på helgerna och så. Men vad är det för skillnad på typ öl och cider, typ? Ja, cider. Ja. På öl. Mm. Ja. Det beror typ på vem man är och vad man tycker om och så. Ja, cider. Mm. Vad är det för skillnad liksom?
Just det, inte mig. Men hur blir man när man dricker då? Jag hörde att man blir sådär jätteglad och sprallig och typ, ja, men som att allt snurrar typ. Ja, men någon som vill prova eller? Prova. Ah, shit. Få testa. Kul. Nej, Pierre, gör inte. Gör ingenting du kommer ångra. Hon bara blir härlig i huvudet och sen somna. Alkohol skulle vara bra för samhället. Jag menar, allt det gör att skapa en falsk bild av vad socialt umgänge är och vad som anses vara kul. Ja, eller hur? Det känns bara som att de slänger bort livet när de är superskallarna. Titta på han bara. Ja, nej, glöm att jag provar det där. Ja, men vänta nu. Ni sitter ju här och röker brass. Vad fan är det för skillnad? Ja, alltså man kan inte jämföra alkohol med marijuana. Det är två helt olika grejer. Nej, ska vi ut på krogen? Krogen! Va? Stripping balls, dude! Fredrik, du borde testa. Man vet ju aldrig, du kan ju tycka om det.